Skal vi ta oppgift 11? Hva sier du den? Skriv tallet som består av A, 300-tal, 7-10-tal og et 1-tal. Ok. Du kan kanskje endre til en annen penne. Blokka, nei, ikke den. Ok, grønn. Tre tio tusen tal. Ja. Da, da. Ska vi sudda? Nej. Oj. Vänta, vänta. Vi suddar. Så. Och då tar vi. Igen. Precis. 3 tiotusental, 800-tal och 6 ental. Det blev jättebra.